att man kunde bli arresterad och det var lite lustigt. Och sen då att jag var ansvarig för min data att den spred virus. Och sen så började de prata om att din dator kommer att krascha. Och till och med vid något tillfälle att han skulle krascha den. Det är en jävligt hotfull situation där då? Mycket hotfullt, mycket hotfullt. Högst obehagligt. Och vad hände? Ja, och sen visade han på att han ville ha plastikkort alltså. Och han ville ha de kortnumren. Och så hade han en egen betalruta för det där då som då tyckte så trevligt ut. Och jag drog på det så att säga. Och då sa han då att nu har du 30 sekunder att bestämma dig. Och sen kommer din data att krascha. Och då kom det upp en liten skrift så där med 30 sekunder.